Arkitekturmuseet på Skeppsholmen fick oväntat besök nu ikväll. Mitt under ett föredrag om radikal design dök aktivister från nätverket Planka.nu upp och krävde gratis entré på stadens alla museer. Ett krav som för övrigt stöds av flera av partierna i stadshuset. Aktivisterna släpptes in på villkor att de lämnade sina plakat utanför och kunde därefter avnjuta en kväll på museet helt gratis. Vi gör det här för att vi tycker att kultur ska vara tillgängligt för alla stockholmare och inte bara för de som har råd att betala avgifter. Men är det så dyrt att gå på museer då? Det är väldigt dyrt att gå på museum idag. Speciellt om man tänker att det är en familj som ska gå, man har flera barn och två vuxna. Eller en student till exempel. Det brukar studentrabatt ibland, men inte alltid. Men det finns väldigt många människor som inte har råd att gå på museum idag.